När vi hade nått ungefär 90 anställda och verksamheten var stabil så kände jag att det var dags att gå vidare i livet. Oftast har jag svårt att svara på liksom, när folk frågar vad sysslar du med, vad jobbar du med? Det jag vet är att jag är företagare. Min passion har varit att identifiera människors förmågor. Att se vad människan kan. Och därifrån matcha personer med olika roller i organisationen. Jag har aldrig sagt nej till en idé. Människor kommer med idéer som de brinner för. Och det gäller att titta på möjligheterna. Hur kan vi göra? Vad kan vi göra? Och när kan vi göra det? Så att man tillsammans skapar så att det blir verklighet. Ur affärsvinkel tänker jag vem du är, vad du kan och vad som kan utvecklas hos dig. Och det är det som blir kärnan i att kunna utveckla en affärsidé tillsammans. Jag vet att människor som får möjlighet växer. Och när de växer så blir det ringar på vattnet. På det sättet så påverkar det alla människor omkring dem. Även de som inte syns. Okej, tack. Klara.